dag nummer 4 på Operation Caucasus Control och Stavka har en perfekt plan, tajmad och klar, in i minsta detalj för er. Jag bara skojar, den är inte tajmad alls, vilket är tur för det skulle inte funka för oss. Vår offensiv i Georgien fortsätter som planerat, säger vi. Egentligen skulle vi varit mycket längre in i Georgien vid det här laget, men det låter bättre om vi ser om det fortsätter som planerat. Även om Senaki inte är i bruk ännu så har vi intagit Poti där vi landstigit ett kompani samt en pluton luftvärn. Dessvärre ser läget internationellt ut väldigt blekt. Då bloggaren har försvunnit så misstänks vi hålla honom fången under tortyrliknande förhållanden. Och framförallt de skandinaviska länderna är på gränsen till mobilisering, vilket begränsar hur mycket vi kan skicka ner till Svarta havet. Vi behöver snabba och enkla segrar för att kunna övertala omvärlden om våra fredliga avsikter. Om flygfältet intas ikväll kommer era behov av förstärkningar tas under nya överväganden. Och tro mig att ni har vissa behov av förstärkningar vid det här laget. Hotbilden från NATO är okänd. Vi vet att de har F-15 och B-52 i Turkiet. Stavkas underrättelsetjänst bedömer efter satellitspaning av Georgien har 4 MIR-4 Hind, en AN-30, ni ser hela listan. Men den är inte så relevant eftersom det inte finns så mycket lufthot i det fallet. NATO-planen som besvärde er förra gången, vi hade sett 8, nedkämpat 8, men vi vet inte om det var alla. Utan spaning, ingen aning. Ser ni någonting viktigt, rapportera det till Stavka. Som vanligt då. Här har vi då vart våra egna enheter är. Våra flottgrupper är uppe vid Sochi hamn för att ladda om. Robotbåtarna är omladdade och klara och ligger i väntläge. Alla operationer idag kommer utgå från Sukumi. Sokol som idag är 2 stycken KA-50 baserade på Senaki flygplats kommer nedkämpa det artilleri som just nu bekämpar Senaki. Målet bedöms vara svagt försvarat av lastbilsburna automatkanoner och målen är inprogrammerade på era brytpunkter. Totalt så borde det vara 8-12 artilleripositioner. Jag kommer faktiskt inte ihåg exakt hur många det är. När artilleriet är nedkämpat så får ni anfalla mål efter eget huvud runt Kutaisi. Så det är nära och bra. Och här har vi då den sektor ni kommer att operera inom, det vill säga norr om Kutaisi, där vi misstänker att fiendens artilleri kommer att återfinnas. Thunderflight är ansvariga för att nedkämpa närskyddsluftvärn vid Kutaisi och detta mål har högsta prioritet. När detta är avklarat ska Thunderflight anfalla markmål efter eget huvud. Markstyrkor och luftvärn har prioritet. Thunderflight kommer utgå från Sukumi. Radio är precis som vanligt. Thunderflight kommer då bära glidbomber för den här lilla flygturen. Från Sukumi ner till målområdet vid Kutaisi. Gagarin och Litvjak har en tudelad roll under uppdraget. De har valt att dela lite på den flightmässigt, men jag tar dem i klump i alla fall. Deras främsta uppdrag är att agera jaktsvep och förhindra att fientliga flygplan ingriper i markstriderna. Deras andra uppdrag är att själva ingripa i markstriderna och ge eldunderstöt åt egna enheter som avancerar mot Kutaisi. Om ett övertagande av Kutaisi är omöjligt har Litvjak och Gagarin ansvaret att slå ut Kutaisis startbanor så att flygplatsen inte kan använda sig mot oss igen. Återigen, ni lyfter från Sukumi. Radiokanalerna är också oförändrade sedan förra vändan. Och så en liten karta över vart ni ska någonstans. Sandstorm kommer att agera över Georgien som helhet och skydda attackförbanden och markförbanden från fientligt flyg. Det är av yttersta vikt att vi inte förlorar momentum i anfallen mot Kutaisi och Kobuletti. Notera att vi för tillfället har slut på Phoenix-robotar, så Sandstorm kommer väpnas med främst Sparrow-robotar. Sandstorm kommer utgå från Sukumi, de också.
Lite speltekniskt. Om Sandstorm skulle landa på Sochi så får Sandstorm ladda Phoenix-robotar. Därför att det är där de finns. Men de har inte framlevererats till Sukumi ännu. Flygstridsledare. Den här uppdelningen är inte aktuell just nu. Utan vi kommer helt enkelt ha Mother på 252. Tycker jag är den vettigaste kanalen. Eftersom det är eftersom Guard är 251. Så då har vi 252 för Mother. Mother har högsta befogenhet när det kommer till att omdirigera flights. Så lyssna på om Mother försöker säga er någonting. Som Disney säger, Mother knows best. Startordningen kommer vara Litvak, Sandstorm, Thunder och Gagarin. Vi kan sätta igång och taxa, så kommer vi iväg. Vi kan ta det på vägen. Vi är inom räckhåll för PP
planned deployment för övrigt, så jag drar iväg mina bomber. Korrigering, de är tre stycken. Startat i Korea. Under flight påbörjar anfallet, glidbomber iväg. Uppfattat. Har ni lyckats bekämpa mål? Nej, men söket har precis hittat någonting, så vi ska se om det är det som... Ja, det ser ut att vara rätt. Jag tror att våra fyra blir nedskjuten precis. Det stämmer också. Men det finns luftvärn i området, så ni måste ju vara försiktiga. I fixed from mother. Sen. Vipern. Från Gagarin. Vi rör oss närmare Kutaisi för att vara i standby så fort vi kan gå in. Ja. Sandra är aboard. Ja, bra. Skynda på lite. En liten bit söder om Sukumi kan man säga. Tack. Stand Storm 2, Chester. From mother. Kom igen. De här A-10-orna, de åker upp mot er. De har bearing 177 grader, de är 38 kilometer bort, 1200 meters höjd, de är hot. Jag identifierade robotbatteri, jag nedkämpar. De är fyra stycken, men jag tror inte att Litjek är för långt bort för de är på marken. Har du någon kompis eller har ni åkt iväg? Kompisarna är rullade om. Okej. Litvjak från mother. Sen. Robot till nästa. Flight som var i luften. Fem storm behöver undersättning. Var är han på kartan? Är det rabbit? Man vill prata direkt med Rabbit så länge. Vi är lite bortbundna här, men stå till. Okej. Okay. Rabbit, lyssna. Ett ögonblick ska du få bäring. Så kul med Samson 3 inbound. Rabbit 0-24 grader, 2200 meters höjd. De är 25 kilometer bort, hot. Litvjak 1. From other? Send. Hur ser status med er? Rabbit är ganska själv över Sandstorm 2. Chester blev nedskjuten nyss. Robotbatteriet medkämpar. Vi går in mot Sekretajs och anfaller. Jättebra, hoppas bränslet täcker. Mavelitvjak, vi är
Ettan är fulltankad och fullbeväpnad, startar upp. Tvåan är strax på väg att starta upp också. Ja, jättebra. Skynda på. Goda nyheter, jag har precis lyckats få podden att låsa på det förbannade batteriet, så vi nedkämpade att vi fick. Rapid from mother. De är på 342 grader, 11 kilometer bort. De är flanking från dig, 2600 meters höjd. Tackar. Alltså söderut. Rabbit. Söderut. Alltså 305 grader. På söderut. De är rakt där. De är fyra stycken. De är din klockan 9. Chester blev disconnected, det står det i chatten.